Jag besöker miljön av storbandmossa. En av västsvenska branters kronjuveler. Och den näst mest kräsna bland Metzgeria-arter i Sverige. Jag är utanför Göteborg, det vill säga västra Sverige. Och det är rätt så lummigt här. Det är mars och bladen har ännu inte slagit ut. Men det är mörkt och skuggigt här en stor del av dagen. Med ett fuktigt mikroklimat. Och en bit bort bakom mig rinner det en liten bäck som ytterligare höjer fuktigheten här. Och utöver det här gynnsamma mikroklimatet har vi även insprängda bland de här kiselrika gråa och rosaktiga bergslag. Några mer basiska bergslag. Och på marken kan man hitta här och var sådana här helt svarta nästan stenar. Och på den här växer det dessutom väldigt mycket stor fickmossa som tyder på att det är basiskt. Så både det här att det finns basiska bergslag och att det är fuktigt mikroklimat gynnar den här stora bandmossan då. Så jag tänkte att vi går och tittar på den närmare. Den växer lite längre in där på branten. Här är den stor bandmossa. De stora ljusgröna fläckarna på berget. Inte alls lätt att ta sig fram här. Den är rätt så buskig av sig. Ni ser att bålgrenarna sticker nästan rakt ut från underlaget, nästan horisontellt. Sen kan den bilda sådana här våningar som vi såg hos den vanliga arten. Men när storbandmossa gör det så är det ingen skillnad i storlek på bålgrenarna, så som det var hos den vanliga. Där våningarna bestod av väldigt, väldigt smala bålgrenar. Här växer den överallt. Och om vi tittar här lite runt hörnet så vill jag visa att den kan växa rätt så tilltryckt mot underlaget också. Men det sker framförallt där den börjar etablera sig i kanterna av bestånden. Och sen blir den buskig och frodig. Men här är de mer tilltryckta grenarna. Så hittar man bara ett sådant bestånd så kan det vara svårt att konstatera att det är storbandmossa. Och här har vi ett uppenbart kiselrikt bergslag. Men vi har ju sagt att den här arten gillar inte de här absolut suraste bergsbranterna. Så vad händer här? Det är nämligen så att det måste rinna ner lite mer kalkrikt vatten från någonstans där uppe. Och det sipprar här hela tiden. Och kvittot på att det definitivt är någon basisk påverkan här är den här lilla arten. Och detta är kalkkammossa. Och den växer definitivt inte på vilken som helst surbrant. Och vi har rätt så mycket av den här.
Mer storbandmossa här. Mer kalk-kammossa. Väldigt fina glänsande ljusa skottspetsar. Och det finns även fler tecken på att det är lite mer basiskt här. Och det första är kuddrat mossa här. Som ni kanske kommer ihåg från en annan film om en mindre sur västsvensk brant. Till granne har den grov fjädermossa, papperslik när man tar i den. Och även råttsvansmossa tyder på att det är lite rikare än kusinen mussvansmossa som också finns här. Så mussvansmossa och råttsvansmossa här. Och hårt tilltryckt mot berget här växer de här ljusgröna fläckarna av blåsflicksmossa. Med sina väldigt smala skott som ser ut som att de rinner ner. Annars har vi även fina bestånd av klippfrullanne här som också gillar hög luftfuktighet. Om man tittar på storbandmossa på riktigt nära håll så märker man att bålgrenarna är mer konvexa än hos den vanliga arten. Och det är för att bålkanterna är nedböjda. Och den är dessutom väldigt glänsande. Den ser ut som att den är gjord av glas. Lite som Blaschkas Glass Flowers of Harvard om ni känner till dem. Och ytterligare en grej här är att de här gaffelgreningarna hos arten är väldigt tydliga och regelbundna. Så glaslika, konvexa bålgrenar med väldigt regelbundna gaffelförgreningar. Här har den börjat torka ut lite. Och då är den inte alls lika glänsande och genomskinlig som den var i fuktigare tillstånd. Och då kan den bli svårare att skilja från bandmossa. Och det kan vara läge då att ta ut sprayflaskan och spraya den lite med vatten. Och vänta ett par minuter och se. Men man kan se fortfarande att kanterna är nedböjda. Om man kikar noga. Det händer rätt så mycket på undersidan också. Så dels så kan man uppskatta på ett annat sätt att bålen är välvd. Det vill säga att kanterna är nedböjda. Och sen kan man se att håren sitter väldigt prydligt så här längs med bålkanterna och midribban. Jag ska försöka vända och vrida här så att det syns, men det är kanske lättast uppskattat i stereoluppen eller i mikroskopet. Där man även kan se att de sitter väldigt snyggt parvis. Sen har vi någon sorts bollar här på undersidan och det är hanarna. Och de är som 2 halvkulor ihopslagna och sitter där lite huller om buller på undersidan.
Medan här då så har vi dessutom, ska vi se om jag kan komma närmare. Vi har en hona strax intill en hane. Och honan är då som en igelkott i jämförelse. Så hanarna, de har inga hår. Och honan då är väldigt hårig. Och i mikroskopet så kan man se att honorna, de är som en liten påse eller ficka. En hårig en. Och här har vi fler hanar då. Lite större. Och man ser även de här håren som sitter jätteprydligt längs med midribban i det här fallet. Men det är inte alltid så här lätt, för håren nöts bort ibland. Och då måste man titta noga genom många skott. Här en liten hona igen. Jag har även hittat ett skott med en kapsel på G. Och det ska inte vara så jättevanligt i Sverige. Så om ni hittar en sådan så rapportera gärna. Det är ganska viktigt till exempel för rödlistning. Här har vi stor bandmossa på vänster sida med sina konvexa bålgrenar eller band. Glänsande. Och på höger sida då så har vi bandmossa, den vanliga arten. Och ni ser hur den är mycket mer matt. Den är inte alls lika glänsande och den är tydligt plattare också.